Första vinnaren har visst på eller? Första vinnaren på. Ja. Vad är det gjort? Så har de här på det. Och säsong 1, titta här, jag hittar en rolig bild här på säsong 1, titta. Så har du hållit på med. Orka slåss här. Titta sen. Åh, herre. Åh, puten! Titta sen. Titta sen då. Du måste likea. Titta sen, du har ju nere likea till dig. Ja. Wow, likea. Wow, jag lade... Ja, jag lade... Jag lade sig. Jag har inte hittat mitt andra race. Två nya race fick jag klart igår. Inga var väl till andra. Gick det här? Äh, det är fint! Tjej, jag vet inte, jag har gräs. Så var håret, jag har gräs. Season 3. Ensam ska vi köra här. Testköra lite. Du måste ha bokat, du måste ha bokat. Saklig. Paradise. Ja, där är det. Jag hade den här bilen förut. Där. Jag sålde den. Tryck! Nice.
累啊。Fist fight. Så där det hör. Palla håller på att slåss. Palla in. Meningslöst. Street fighter. Ja, vad sa? Sötpotatis strips. Ska jag ha en gång sötpotatis strips? Sötpotatis strips, av de kan jag ficka det. Fick vanliga strips. Let's go.
多少版？What the hell is that? 6 foot on the ground. So what? Don't know. Look at what we're going to do. On 3 skills. 3 skills. Då har jag till race över idag. Och det gjorde jag idag. Just race. Fan. Jag släpper det. Det är ormen. Sluta inte. Alls. Assassin targets. To reveal cargo. Oh, we got bigger race. Cykelrace runt. Oj. Runt här. Cykelrace runt här. Du mål. För kort. För kort bana.
Ögonen sviner om annars. Killa du vill. Sulla ulla ulla va. Yeah.
It's good. Oh, fuck yourself. Hey, they're not good boxes. Follow my phone. Follow my phone. Yo! Shut up! Don't stop the cafe. Spiegare qui devo vedere in inglese intende spinza trick la rana si è fuori oh più Mystery. Where are we? Fake, with you.
think. Mer folk. Falska vänner. Falska vänner. Falska vänner. Falska vänner. Some session to the club. Pengen. Du säger. Så jag var. Oj. Claro. Ja. Det var massa. Kommer ju fem. Så hon är lite folk. Lite folk.
Ja, men innan här så konstigt ser jag. Konstigt ser jag så här. Do it.
Bro, sen şalın var ya. Stå med hård i ansikt. Vet att det lever. Pausa. Det här är också. Jag kommer ge samma sanna sekunder här igen. Kommer ge samma sekunder här igen. Kommer ge samma sekunder här igen. Oh.
No, save bombs. Come on. Look at me. Look at me. That's Twitch chat. You see that down there? Those are Twitch shells. I'm going to be streaming on Twitch.
Não estou. Sure.
Se consegue botar.